välkommen till en ny video. Det är inte slut på överraskningar den här säsongen. Ni vet, vi har redan öppnat Glow Ideas adventskalender. Den har redan släppts, den är redan slutsåld. Och idag kom den här till min dörr. Jag har fått den här utav Glow ID. Den här släpps imorgon vid klockan 08:00. Och det här är som en mini av deras stora kalender. Så ser ni skillnaden. Den här kommer att kosta strax över 1000 kronor. 1190 tror jag att det var. Och jag gissar att det mest är ministorlekar den här, eftersom den här är så jävla stor och tung. Och den här är precis samma fast den är liten och tung. Och jag är så taggad. Jag vet att ni var så många som blev besvikna att inte fick tag i Glow Ideas adventskalender. Nu får ni en mini-chans till om det här passar er. Jag hoppas att den här är bra. Precis som i förra kalendern så fick vi en liten sheetmask i paketet som är en liten sån här treat till 1 december när vi kan öppna den här kalendern. Jag fick också en liten pungeluring med små prover. De här får man ju alltid när man handlar på Glow ID. Jag älskar att ha de här med mig när jag reser typ en natt och så. De är amazing. Hur som helst, jag tävlar ut den stora på min YouTube-video. Jag kan också meddela att jag tävlar ut en lilla, eller en stor till på min Instagram. Det är två helt separata. Jag fick tag i en. Den här tävlar jag ut här på YouTube och jag fick tag i en till. Oh, jag hade sån tur som jag tävlar ut till en av er på Instagram. Och jag kommer också tävla ut den här lilla i den här videon till en av er. Som ni redan vet så äger jag i stort sett allting från Glow ID. Glow ID är en av de bästa sidorna på svenska e-handel himlen. Och ni vet att jag älskar K-beauty. Så jag är otroligt taggad på att öppna den här. Jag hoppas att den här är bra. Den här kostar alltså under halva priset mot den stora. Och jag är very excited. Jag älskar också den här lilla. Alltså den här är ännu gulligare än den stora. Låt oss hoppa in och öppna den här helt enkelt. Hur man tävlar om den här står nere i min beskrivning. Jag kommer också länka den stora Glow ID-kalendern. Om ni inte har sett den så borde ni titta på den och tävla. För ni kan också vinna den där. Nu, jag länkar också för att Instagram-tävlingen där jag tävlar ut Glow IDs. Det är papper på toppen. Oh, jag ser vad som är i. Okej, jag är taggad. Tack Glow ID för övrigt att jag har fått den här utav er. Det var min hund som gick förbi. I'm very excited. Det första som är i är en utav världens nästa sheetmask. Det var det här jag sa om mina stora att vi inte fick några sheetmask. Men i den här så är det det. Det här är by Wishtrends Natural Vitamin 21.5% Enhancing Sheetmask. Det här är en sån här kultklassiker. När sheetmasker blev en grej i Sverige så är det här liksom the shizzle. Alltså den här är så himla trevlig. Det är en lugnande, återfuktande, lystgivande sheetmask som är allting en sheetmask borde vara. Och ni har säkert sett den 1000 gånger innan. För det måste vara en av Wishtrends, eller by Wishtrends mest sålda produkter. Vi fick ju full storlek. Åh, jag ska inte spoila den stora. Okej, allting som jag säger, jag ska hålla mig tyst nu. Efter den här lilla minispoilern så vill jag bara säga att vi fick ju den stora utav den här. Och den stora är 120 ml. Det här är 30 ml flaskan. 30 ml är standard för ett serum. Men det här är alltså från Hygge och det är deras Natural Repair Serum. Och om ni någonsin har sett mig prata K-beauty så vet ni att det här är enligt mig, jag ska bara ha min lilla spatel. Det här är enligt mig en utav världens bästa serum. Hade jag bara fått välja ett enda serum så hade jag valt det här av en enkel anledning att det här är ett sånt här perfekt cocktailserum. Jag kan inte prata så mycket om varje produkt förresten, då kommer ni dö. Men det här är ett sånt här perfekt cocktailserum, du vet. Milt exfolierande, lystgivande, stärkande, utjämnande, hjälper till mot hyperpigmenteringar. Ja precis, det är så här återfuktande, utjämnande och närande serum. Fördela en lämplig mängd på om man behöver fukt och näring såsom ansikt och hals och massera försiktigt. Och så här ser den ut, ni har ju då sett den stora hos mig otaliga gånger. Och varför den här har blivit så känd från början är ju för att det är 120 ml i originalstorleken. Sen nu relativt nyligen så har de släppt 30 ml som är lite mer behändig att klonka runt på. Nästa produkt som vi har fått är ifrån Dear Claire's. Och Claire's har vi fått en Gentle Black Facial Cleanser. Om ni förut undrar varför jag inte har någon smink på mig idag är för att jag visste inte att den här kalendern, att jag visste inte ens att de skulle ha en kalender till. Och den här bara dök upp med DHL Express och jag bara, jag är ledsen, men om de ska få den här videon idag innan den släpps imorgon så finns det, there's no time to put on makeup. Jag har liksom varit på loppis hela dagen och köpt julgrejer. Det här var min enda lediga dag, fuck det, sa universum. Eller fuck det, sa Glow ID, du får inte vara ledig. Jag bara, nej okej, pass då. Det här är i alla fall, så här ser den ut och det är alltså 20 ml, så relativt stort för du kan i alla fall testa.
deras Gentle Black Facial Cleanser. Och det är en väldigt mild, djuprengörande. Mild och djuprengörande är inte samma sak, men det är en väldigt snäll djuprengörande rengöring som är otroligt trevlig. Och jag ber om ursäkt för den som vinner den här, att jag tog sönder kartongen. Jag lovar att inte plombera upp någonting. Men jag måste visa produkterna bara. Okay. Sen har vi en sheetmask, och det är en av mina favoriter. Ni vet ju att Dr. Circle är mitt favorit K-beauty-märke, och ärligt talat kanske mitt absolut favorit hudvårdsmärke, punkt, inte bara K-beauty. Och det här är från Hydral Reduce. Det är ett jättesvårt ord. Och det är alltså deras fuktserie. Otroligt bra. Om ni har sett mig när vi reser till Thailand och så vidare, jag har alltid dem med mig. Den och propolis sheetmasken, det kanske kommer här, jag vet inte. Är livets bästa. Det är så mycket favoriter i den här. Jag lägger av, jag älskar K-beauty så mycket. Det här är också by Wish Trend. Och det här är deras Mandelic Acid. Det här är en av de snällaste men ändå effektfulla exfolieringarna på marknaden. Det här är alltså en produkt som är, jag hade behövt något lite vasst för den här. Jag ska ta ett örhänge. Jag har några här som ligger, ifall att jag går upp här och ska börja filma, och så har jag inga på mig. Det var ett dåligt örhänge. Gud, det går så dåligt nu. Är det här ett tecken på att jag vill att kalendersäsongen ska vara över? Ja, kanske. Den här handkrämen kan jag använda. Kom igen nu då. Snälla, by Wishtrend, ni säljer på internet. Ja, kanske inte överallt för dig. Ni kanske säljer i butik någonstans med. Men vi behöver inte ha universums mest plomberade produkter när vi säljer på internet. Men hur som helst så är det här en otroligt snäll exfoliering. Den är så mild, ni har säkert sett den 1000 gånger också. Om ni följer mig på Instagram så delar jag den på min Instagram story hela tiden. Exfoliering. Sen har vi ifrån Claire's deras Supple Preparation Unscented Toner. En av världens mest sålda fukttoners skulle jag säga. Otroligt trevlig. Jag är fortfarande ett större fan av tonen i Hydral Reduce-serien. Varför? Jag kan inte riktigt svara på det. Det är bara någonting med den som ger min hud en lite extra fuktkick. Med det sagt så är Claire's en kultprodukt av en anledning. Kanske liksom the fukt toner. Det var liksom här det började. I alla fall i väst, alltså när K-beauty kom till här i väst, uppe i Nordeuropa, så liksom det här bara pum, alla fötterna bara tjup, vi dör. Ja, ni vet inte ens vad jag pratar om, jag vet inte ens själv vad jag pratar om. Jag är trött, låt mig vara. Sen har vi, jag tog upp två saker. Åh! Oh! De hör i samma serie, så då var det väl rimligt. Här har vi fått ifrån favoriterna på Dr. Circle, deras Vegan Kombucha Gel Cream. En väldigt lätt, trevlig gelkräm ifrån en av världens bästa produktserier, och det är Vegan Kombucha Tea Essence. Hela den här Vegan Kombucha-serien är svintrevlig, men just Vegan Kombuchan är Lord have mercy, I love you, boom. Okej. Okay. Vad bra. Nej, nu räcker det! Okej, varför? Alltså jag har gillat allt hittills. Varför ska jag envisas med att ge bort mina kalendrateer jämt? Universums bästa shampoo, och det tänker jag ta gift på. Om du har klig hårbotten, inte nödvändigtvis eksem. Jag vill säga att den här är inte en, alltså det hjälper mot det också. Jag vet att det är jättemånga som är, men alla andra anledningar till varför hårbotten kan klia, irritera och så vidare, djuprengörande, blablabla, så är det här universums bästa shampoo. Och det tinglar lite, det är lite så här typ, jag vet inte om det är eukalyptus i, men det liksom känns lite kall och lite tinglig, den ska inte göra ont. Alltså det finns ingenting som har hänt med mitt hår av alla år, du vet jag är världens eksembarn, vi har pratat om det här 1000 miljoner miljarder gånger. Och den här, jag har testat allt känns det som, och för hårbotten har ingenting funkat. Until I met you, boo. Okej. Sen har vi, är det här en ny produkt? Mother Fluffer. Det här vill jag ha, det här måste vara ny, jag har inte sett den här innan. Det här är från Klee Cosmetics, som också obviously är ett K-beauty-märke. Och det här är deras Radiant Skin Tightening Facial Toner. Luktar typ som schampot, okej. Okay. Aldrig testat, vill testa. Kanske snor den. Sen har vi Cosrx, deras Low pH Good Morning Gel Cleanser. Älskat den här, älskar den här på sommaren fortfarande, men jag är lite för torr. Det är en gelklänsa som löddrar väldigt mycket, otroligt trevlig. Om ni använder typ en Foreo, något typ av verktyg på ansiktet för att rengöra, då är det här en av de bästa för det. Den löddrar så gött. Lite uttorkad på min torra hud, funkar på somrarna. Oh! Ifrån Cosrx har vi också fått deras Snail All-in-One-kräm. Och det här har vi också pratat om 1000 gånger.
hur mycket jag tycker om. Jag hatar dock Cosrx kartonger. De är så advanced och de går inte heller att öppna utan att brotta sönder dem, trots att de inte är tejpade. Det kanske är tanken. Men den här har de ju alltså släppt i. Den här brukade vara en burk innan. Det här är ju alltså en ultraklibbig snilkräm. Och den här har de då haft i en burk alltid. Och den burken har jag i mitt badrumsskåp. Älskar. Men alltså, det är så jävla inconvenient med burken. Så nu har de då släppt i tub. Vilket är så bra. Sen har vi Gentle Black Fresh Cleansing Oil. Det är cleansing oilen då som ska matcha den här serien. Otroligt trevlig och effektiv oljerengöring. Sen har vi en från L'Adore som är deras K-beauty. Ja, båda produkterna är från L'Adore, såg jag nu. Så jag råkade få upp två när jag drog upp dem. Men L'Adore är alltså deras typ K-beauty hårmärke. Och i Korea så behandlar du ju verkligen hårbotten och håret precis som ansiktet, med massa steg och så. Vi har deras Snail Sleeping Hair Ampoule. Pratat om den här tidigare, riktigt trevlig. Och sen är det Perfect Fill Up Water. Och det här är en, jag vet inte vad det här är. Nu fick jag ett notifikation på min telefon att jag har fullt liv på Candy Crush. I'ma treat myself lite senare och spela lite Candy Crush. Ja, jag är 65. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det här är. Perfect Hair Fill Up. Jag har inte testat den här. Jag kan inte ge någon information. Sen har vi också fått ifrån L'Adore deras Wonder Balm. Och det här är väl typ deras leave-in balsam, eller? Eller är det är det ett leave-in, eller? Väldigt mycket koreanska tecken på den här. Jag måste lära mig koreanska. Det skulle underlätta både mitt jobb och så. Hair needs to some help to bla bla bla. Jag vet inte om det här är en leave-in-produkt eller om man ska ha den i duschen. Sen har vi, ifrån Hygge har vi fått deras Camomile Treatment Balm. Och det här är fullstorleken va, eller? Har vi, är det inte det? I think so. 30 mil. Yeah, it is. Det här är som ett väldigt, väldigt tjockt, en väldigt, väldigt tjock, typ nattkräm eller dagkräm som liksom låser in allting och sånt. Och den har typ, om jag inte missminner mig, typ så här 75% kamomillextrakt. Så den är väldigt, väldigt lugnande och väldigt tjock. Har använt, tycker om. Älskar inte, men tycker om. Jag bara se här. Jag tar upp. Åh. Vi har fått en mini ifrån Klee. Så har vi fått deras Klees Melting Lip Powder. Det är alltså puder som blir kräm på typ läpparna och kinderna. Superfina, jag har flera fullstorlekar. Sen har vi också fått Saturday Skin. Det är ett märke som jag testar så mycket ifrån. Vi pratar om det i den stora kalendern, att jag verkligen ska dyka in i det. Men det här är deras Carrot och Niacinamide Moisturizing Cream. Vi har en del kvar. Det är två stycken saker till här från Saturday Skin. Tappade allting. Det är Rise and Shine Gentle Cleanser och Rubadub Refining Peel Gel. Så det är en exfoliering då och en cleanser. Kul med en liten minirutin ifrån Saturday Skin alltså. Och sen har vi Rise Tonen ifrån I'm From har ju blivit en raket. Alltså när livsstilsinfluenserna hittade K-beauty så blev alla de besatta utav Rise Tonen direkt, med all rätt. Det är en väldigt rik och härlig, lugnande, återfuktande toner. Jag har den i fullstorlek i mitt badrumsskåp, den är super super trevlig. Väldigt lugnande och återfuktande. Sen har vi cleansing oljen ifrån Make Prem. Den här pratade vi också om i en annan kalender nyligen. Och det är en exfoliering. Nej, det är ingen exfoliering i den här lilla bubbis här. Det är en olja helt enkelt för att lösa upp smink och oronheter i huden. Det är två saker kvar. Och i den här så är det bland annat Hygel Reduce. Och här har vi ju då i samma bubbis här, ni vet, som alltså Dr. Circle, jag kan inte. Det finns så mycket content med Dr. Circle på mina kanaler. Jag kan inte beskriva med ord. Det här tycker jag är världens bästa fukttoner. Inte bara K-beauty, utan världens bästa. Och sista produkten som finns i lilla säcken, lilla pungli-pung, lilla hudvårdspungen, är ifrån Cosrx och det är deras Advanced Snail 96 Mucin. Mucin. Det är alltså snigelslämmet som alla på hela internetet pratar om. Och hoho! Alltså jag tycker att det här är en väldigt trevlig kalender. De flesta produkterna är i ganska rimlig storlek. Alltså vi pratar ändå, alltså de här produkterna, det här är inga liksom teststorlekar. Utan det här är, jag skulle kalla, jag tycker att det finns jumbo size,
normal size, travel size och test storlekar. De här allihopa är för mig travel size. Saker som jag själv köper fysiskt på Glowedy hela tiden. För att jag gillar att ha det. Eller om jag vill testa en ny produkt och är osäker och så. Sen finns det en del saker som absolut är rätt små. Men det är inte heller en jättedyr kalender. Och jag tycker att det här faktiskt är en väldigt trevlig kalender. Den släpps vid 08:00 imorgon bitti. Och jag är väldigt glad. Tack snälla Glowedy att jag fick den här kalendern utav er. Det gör mig så glad och den släpps som sagt 08:00. Jag uppskattar jättemycket om ni går via min reklamlänk när ni ska handla kalendern. Om ni klickar på den idag till exempel innan, alltså i den webbläsaren som ni ska handla på imorgon, så liksom lägger sig den här lilla reklamlänken i era cookies så länge ni inte klickar på någon annan länk då. Så det går att förbereda idag, men jag blir jättetacksam om ni vill använda min reklamlänk när ni handlar, eftersom jag tog min lediga dag. Nej, vad skojar. Dramatiskt, jag var så taggad. Jag bara sprang in hit. Jag bara, Fredrik, ställ in alla planer. Jag har aldrig varit så taggad på någonting, så det var nog kanske mer för mig än för er. Men oavsett, glöm inte bort att tävla om den här. Exakt det här exemplaret nere i min. Jag kommer också slänga i masken och proverna i den här lilla pungen. Och så kan ni också tävla om den stora, både på Instagram och på YouTube-videon. Tack igen, snälla Glowedy, ni är bäst i världen. I love you. Och sen så syns vi igen i min nästa video.